Ja, välkomna. Nu jäklar är det dags. Vi ska ju göra den här YouTube-serien på min YouTube-kanal, den Bys trafikskola. Och Ella och jag, vi tänker köra då... Startkörning. Ja, startkörning tänker vi köra, som jag kallar för moment nummer 10. Och det här, del 1 nu då, kommer handla då om högerregel och placering. Och nästa del som sagt kommer bli då enkelriktat och så vidare. Så vi kör igång och ni kommer alltså få åka med. Det är en vanlig körlektion. Ja. Så ja, vi kan börja med det vi brukar göra nu för tiden. Jag ska åka fram också. Ja. Tack så mycket. I sådana där inga coronatider så får man se till att fräscha upp bilen lite inför eleverna. Så. Så du. Och då är nästa roliga fråga då. Högerregel. Berätta om den. Man ger företräde åt de som kommer från höger. Vad är höger? Bra, det är fan steg ett. Om man inte vet det, då får man öva. Ja, okej, mer då. Det gäller inte om det är på en huvudled eller så här utfart. Nej, då är det andra regler. Ja. Du? Jo. I vanliga fall så kanske jag inte använder sånt här megastort block att måla på, men jag tänkte det kanske syns lite bättre i kameran här. Ja. All right. Nu är du. Du ska få 4 korsningar och vi ska lösa dem. Ja. Så här har vi korsning nummer 1. Så. Och det är ju inga skyltar, ingenting. Mm. Alltså är det ju högerregeln då. Ja. Och här kommer du. Det är du. Och du ska rakt. Det kommer en bil från den sidan. Den kom samtidigt och ni ska ju rakt. Vem kör först då? Då kör han först. Ja, den bilen kör först för den är ju på höger om dig va? Ja. Och nu händer det. Nu kommer det en bil till. Nu är det 3 bilar med i leken. Ja. Vem kör först nu då enligt högerregeln? Först den. Sen den. Ja, tänk till nu. För nu tänker du lite ego här. Nej, nu tänker du bara vad som gäller dig. Nej, den kör först. Jajamän, för den bilen har ju den på höger, eller hur? Jajamän. Så man kan säga 1, 2, 3. Ja. Sen är det så här, det finns något som samspel kan man tänka. Ja. Om den här bilen ändå har stannat så borde ju inte han kanske åka ut och stå och blockera dig i korsning. Nej. Så när den här bilen kör, då skulle du kunna sticka iväg också. Man utnyttjar situationen. Ja. Mm, men det gäller att du är med på noterna. Ja. Annars blir det ju 1, 2, 3 där va? Ja. Och nu händer något galet. 4 bilar. Alla bilar kom exakt samtidigt. Och alla ska sitta rakt. En liten udda situation med. 1, 2, 3, 4. Som vem börjar sa du? Vem kör först i en högerregel? Den kör oss. Men har inte den bilen någon veja för? Vänta, den har mig att veja för. Ja. Så han ska ju absolut inte köra först då. Nej. Men den måste via för... Den, ja. Mm. Och då kan ju inte han heller köra först. Nej. Då får... Nej, jag vet inte. Vem väjer du för? Jag väjer för den. Då kan ju inte du köra först. Nej. Vem väjer han för? Han väjer för den. Den, ja. Och vem väjer den för? Den. Ja, och vem väjer den för? Den. Du märker att vi kan sitta så resten av... Livet egentligen. Ja. Nej, det kommer inte gå att lösa. Nej. För alla kom identiskt, annars kunde man ju köra liksom, han kom först och så vidare. Ja. Men du är ju för den är ju för den, den är ju för den och den är ju för den. Och så fortsätter vi med det. Ja. Det kommer inte gå va? Nej. Hur löser vi det då? Det är fan frågan det. Ja, hur hade du löst detta? Du kommer till en korsning och så bara, nej, nu händer det där. Jag har ingen aning. Lös skiten. Nej men alltså, det är bara, någon, fan kan du stå där. Nej. Någon gör ju det, någon tar ju initiativet. Det är det med ögon, man tittar på varandra och så vidare. Mm. Det här med att börja vifta i trafiken med händerna, det ska man helst undvika. Mm. Då får det vara extrema fall. Nej då, det är som att inte lurar ut dem och så krockar de. Nej då, så ingen kan köra först, utan ni får lösa det. Mm. Alltså någon kör ju först, så enkelt är det. Ja, sen får ni andra lösa det. Mm. Hade det varit exempelvis, nu pratar vi om ett helt annat, fyrvägstopp, flervägstopp som heter. Ja. Då är det ju den som kommer först den kör först. Eller så får man lösa det. Ja. Mm. Bra. Nu kommer vi till nästa korsning här då. Och. Fin korsning. Ja. Där har vi dig igen. Och den här gången tänker du svänga vänster. Ja.
Vem väger du för då enligt högerregeln om det har kommit någon? Då väger jag för den och den. Jajamän. Så den köper jag. För det är ju höger. Varför den då? För min höger axel åker förbi dem när jag svänger här. Ja, man kan säga som du sa det. När du har svängt så blir ju det höger, va? Ja. Man kan även kalla det för så kallad svängningsregeln. Men det är ju lättare att tänka just det, höger axel, ja. All right, så de lirarna väger du för. Men tänk nu om det kommer en här och så tar vi bort de här gubbarna. Mm. Den bilen ska ju däråt där. Mm. Men jag känner först. Ja, för den bilen har ju dig på sin höger, va? Amen. Ja, tänker det. Och så kommer det en till här, ska vi se. En korsning än en gång. Återigen, du är nere. Det är du. Yeah. Och den här gången tänker du svänga vänster. Och så framifrån kommer det en bil. Han ska ju rakt. Och så kommer det en från din vänstra sida. Och han ska sitta rakt då. Och de kom samtidigt, de ska dit, de ska då. Vem kör först nu då, jag tycker det. Då blir det ju... För han måste ju... Han måste vänta på honom. Ja. Det... Då får han köra först. Vem ska den bilen väja för? Nej, förlåt. Den kör först. Vem ska han väja för? Mig. Men då kör jag först. Fast jag måste ju väja för den. Ja, då kan inte du köra först. Nej. Och han måste väja för mig. Och den måste väja för den. Mm. Och du skulle väja för? Den. Verkar det bli något? Ja. Sånt där? Det blir det. Ja. Nu är det så här. Den? Mm. Jag tror det tog... Oj, oj, oj. Vad är jag inne på? Jag tror jag är inne på mitt typ 14 år som trafik där. Ja. Och då har jag kört mycket i stan med min elever. Jag lovar att jag bor i stan nästan. Och det var för några år sedan. Då var jag med om den 2 gånger på en vecka. Innan hade jag inte varit med om det. Det var helt sjukt. Det var i mitt fall. Eleven fick motorstopp för det var en helt ny elev. Ja. Blev livrädd. Ja, jag blir helt... Det är ju ungefär som du säger för Justin Bieber. Vet. Man blir helt så här starstruck. Ja, det var ju som en kändis som är där. Så jag blev liksom wow, samt som bilen dog då. Men. Ja. Jo, den däremot, den är jättevanlig när man kör ut i stan. Det krävs ju bara 3 bilar. Mm. 2 kör rakt, 1 svänger. Vi har ju en stor fördel. Alla väger för alla, det har vi redan konstaterat. Att du väger för den och den väger för den och den. Mm. Oftast är det den personen som sitter där. Mm. Kanske inte har tänkt eller pratat på det med högerregeln. Alltså de senaste 10 åren, vem vet. Mm. Och samma på den. Så oftast är det många som har kört länge som tänker en, jag väger för höger. Jag väger för höger. Men har du flytt nu och tänker liksom ja, allmänt så här? Ja. Vänta nu, det är ju den här helheten. Att han väger för annan. Jag kör, jag är tuffast. Ja. Det kan ju du vara den som är tuffast. Ja, då löste du situationen åt de andra. Medan de inte märkte vad som hände. Nej. Sen ska du veta att ibland när vi är ute och kör med körskolbilen och det står körskola på motorhuven och allt det va? Ja. Då blir det att när vi kommer fram till en korsning, trots att vi har en bil på höger som vi ska stanna för, ja, då står de still och viftar ut oss. Ja. För de blir görosäkra när de säger, ja, körskola! De glömmer av allt det plötsligt. Eller så får de roliga minnen tillbaka. Ja. Okej, sista korsningen nu då. Ögonkontakt alltså. Ja. Alla vi är för alla. Så, nu har vi en korsning kvar här. Där har vi dig. I det här fallet ska du åka åt höger. Då väger jag inte för någon. Hur tänker du då? Tänk om det kommer en bil från höger exempelvis. Då och han vill åka dit, eller rakt, eller vänster. Men han, jag är inte i vägen för honom ändå. Nej, exakt. Hans uppgift är ju faktiskt, oavsett om det står en bil här, att flytta på sig. Välkommen in för dig. Mm. Mm. Så han skiter i. Åh nej, nu kommer den här liran igen. Han ska åka rakt där, säger vi. Han är till vänster. Så ja, han har dig på sin höger, va? Mm. Glöm han. Och sen kanske kommer det en här som ska åka dit eller dit. Men väljer han nu att svänga in dit du ska. Då kan det bli lite problematiskt. Vem kör först då? Fast det gör väl ändå jag. Det är du fortfarande, va? Ja. Ja. För det blir ju den här situationen kan man säga omvänt. Ja. För när han är här ute, då har han dig på sin höger sida. Ja. Ja, så nej. Och det var faktiskt som du sa. Mm. Det blir inte så många väfer. Nej. Och det kan man förtydliga så här. Det här är ju din höger sida. Mm. Här uppe, då hade du ju höger utåt så. Ja.
Men här när du tar höger, då har du ju höger mot ja, ett hus eller något här, va? Eller vad det nu är. Och så tar vi höger, svänger höger, då har du liksom höger axel. Ja, du har ingen där. Det är inte värre än så. Mm? Så hade du ett kvarter här nu som du åker runt höger, höger. Mm. Och det nu är högerigen. Ja. Då skulle du egentligen inte behöva stanna från. Nej. Men det kan ju fortfarande hända att någon kanske kommer lite för fort och inte ser dig och pang. Det är ju inte ditt fel. Nej. Men jag måste hålla koll. Var får du krocken i bilen? I den dörren? Ja, var sitter du? Här sitter jag. Det kan vara dum idé. Nej, jag brukar tänka så här när vi är ute och kör. Att du kan tänka, för många vänder på dig, då blir det rörigt. Vem väjer du för? Resten skiter vi. Det låter jättedumt att säga så. Men alltså grundtanken, vi skiter ju inte i dem. Vi är inte dumma och liksom riskerar att krocka. Men alltså, vem väjer vi för? Resten skiter vi. Så kan man typ tänka. Men du ska ju vara lite halvtuff och visa dig, men du ska inte vara dum och riskera att krocka. Ja. Ja. Återigen, vi skiter inte i dem. Vi har dem i bakhuvudet. Men du, nu vänder vi på steken här. Ja. För det var högerregeln. Mm. Så högerregeln är inte värre än så. Nej. Då tänkte jag lite placering nu då. Det här ska bli spännande. Och det hör ju ihop med det här liksom. Det är ju respekt kan man säga. Ja. Så om jag målar en korsning här nu. Och ska vi se. Jag ska försöka få den lite halvtajt här. Så. Och då vet ju du, hur många meter är det för att få parkera? 10 meter. Ja, då kan man säga att det är här ungefär, va? Där är 10 meter. Ja. Så, och det är ju samma åt alla håll där, va? Så, 10 meter är med. Och då kan vi ställa en bil där. Ja. Så, och så lite mer bilar och så vidare, va? Där står bilar så. Ja. Och så kan vi ställa lite bilar här också. Så frågan är nu då, när du som kommer här och ska hit bort, du ska åka rakt där, kan du bara köra rakt så då? Nej, jag åker här som så åker jag in där. Ja, amen. Där har jag en sån jävla bra plan, eller jag har ett bra sätt att tänka. Ja. Det ska, och nu ska jag rakt då. Det ska alltid få plats en snickarebuss in. Vad är en snickarebuss? En lång skåpbil. Det är en stor skåpbil. Mm. Det är ingen stor lastbil och det är ingen bil, utan det är lite större än en vanlig bil. Mm. Så oavsett nu då, när du kommer här och kör, så ska du alltså, just det, snickarebussen ska in, flytta på dig. Så. Och nu får han plats, exempelvis åka in där. Ja. Ja. Och sen om det kommer någon här, då är du hindret på din sida. Då får du vänta innan du åker ut där. Ja. Mm. Men om vi gör samma scenario här nu då. Ja. Och så gör den lite bredare vägen. För vägarna är ju lite olika bredd ibland. Ja. Då har du liksom mitten här på grejerna, va? Återigen, ställer du ut lite bilar här. Lite bilar här, va? Och så kan vi ta några här med. Så, det blir nog bra. Mm. Så, när du kommer och ska hit nu då. Och du bara, då kan ju du i stort sett bara... Ser du det? För då hade ju snickarbussen fått plats ändå. Ja. Så det är det som är skillnaden. Men tänker du som jag sa, snickarebuss? Klockrent. Mm. Perfekt. Och så har vi en korsning till där, ska vi se. Gör vi så. Och lite så. Och så gör vi så här. Och det här spelar i stort sett ingen roll hur bred vägen är, kan man säga. Nej. Återigen, en bil här 10 meter in. Och nu tänker du åka dit. Och där är också ett bra sätt att tänka. Du ska blockera ett cykelstyre. Ja, just det. Ja. Och ja, jag antar väl att du har cyklat då. Jo. Det här, nu pratar jag inte om cykeldäcket, utan cykelstyret, när det liksom börjar bli stort. Ja. Så här brett får det inte vara till kanten. Men liksom, det här är helt okej liksom. Du behöver inte vara på kanten, det är lite dumt för mina fina fälgar. Ja. Och dina i framtiden. Nej. Så i det här fallet, då tar du alltså bara och tajtar till. Mm. Och blockar cykelstyret där, va? Ja. Och sen gör du svängen. Och det gör du oavsett om gatan är liten eller bred och så vidare. Ja. Och så ska vi åka åt vänster. Ska vi se. Massa måla. I vanliga fall har jag ju färdiga grejer i min fina bok jag har att visa. Men nu vill jag ju visa det här för kameran. Okej, okay, kolla här. Man kan ju säga så här i mitten, va? Ja. Då ska du, om du ska vänster här nu. Då ska du vara på din sida mitten. Ja. Ja. Och att det är inga konstigheter. Men det är om gatan är ganska bred. Ja. Då ska du vara det, va? Tänk om gatan var så här tajt, där mitten var cirka här. Mm.
då hade du fått gå in och ligga på din sida. Välkommen in. Mm. Och sen check. Ja. Ja. Så snabb reduktion. Ska du höger, blocka cykelstyret. Ja. Ska du vänster, din sida mitten. Ja. Och mitten kan ju vara att du bara kan åka rakt och svänga. Eller du kanske får flytta dig för att hamna på din sida, mitten. Och sen om du ska rakt då, då var det ju den här ringa snickarebussen. Ja. Och det är bara att tänka så. För om vi kör nu, och så kanske jag, vi får se, det kanske händer idag. Ja. Kanske jag säger, oh, tryckning är koppling, stanna. Ja. Och så kanske jag frågar, du, får du plats en snickarebuss där nu? Nej, fasiken nej. Och det är på en uppkörning så hade det blivit jobbigt. Ja, det hade blivit. Mm. Det är vi redo? Ja. Nu jäklar, nu det. Kör vi. Nu har vi kört att nog. Nu kör vi. Så. Då drar vi. Ja, det var på... Oj då, nu ska vi släcka. Men då behövde jag vrida på den nu. Nej, oj. Okej, får se. Så det är du. Då kör vi. Ja, jag vet inte om ni vet om detta, men bilen som alla kör just nu, det är en Volkswagen Golf R. 300 hästkrafter och fyrhjulsdrift. Det är exakt det man behöver framförallt i startkörningen, eller hur? Ja, perfekt. Det är därför den mullrar lite och darrar lite, om ni undrar. Så, då tänkte jag att vi tar höger här. Jag vet ju att det är utfartsregeln, va? Jajamän. Oj, vad solen sken. Nu kör vi rakt. Får du plats som snickarebuss här? Ja. Yes, ta det lugnt. Kolla vänster, höger. Oj, jag kommer nu, va? Oj, oj, koppling, koppling. Ja. Det kommer. Oj, det kommer den, va? Ta det lugnt. Ja. Jo. Så. Och så smyger jag. Vad hände där då? Det var lite stressigt. Var det stressigt? Mm. Det är lugnt att titta mycket du med. Ja. Och det är bra att titta vänster först i en korsning, för det är där man krockar först om man säger så. Ja. Mm. Och så ska vi ta höger där. Yep. Och då väjer du för? För ingen alls. Ingen, ja. Det är ju klockrent. Och så är det bra om vi, när axeln är förbi, tajta till, gör dig rak och sen sväng där. Och ny väg kommer då, va? Ja. Yeah. Mm. Och så tar vi höger igen. Ja. Yeah. Då tajtar man till det här med cykelstyret, så svänger man lite senare än vad man var med bara. Ja. Yeah. Vänta, vänta, vänta. Åh, för tvärt, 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 tvärt. Åh, gas, gas, gas. Ta ner den här. Hur ser den här? Sådär. Så, vi ska åka rakt fram här bara i korsningen. Ja. Och nu väger du för? För? De från? Höger och rakt fram. Ja, höger bara. Där är det tomt, va? Är det tomt? Jobba med blicken nu. Ja. För det där med rakt fram var ju om vi hade svängt vänster, ja. Eller? Mm. Det har du ju rätt i. Vad sa du? Det har du ju rätt i. Det hoppas det. Ja. Ja, vi ska bara rakt här med. Håll ut lite, lite för dörrarna där så. Okej. Okay. Inte får oss en surprise, vet du. Nej. Och bak, okej? Okay? Ja. Mm, vi ska bara rakt över det, ja. Så, där när kommer du, va? Där tar vi, va? Ja. Och så tar vi höger här. Ja. Nu ska jag räkna bilar för att få felparkera här. Ja. En, två, tre, fyra. Ja, fyra då. Ser du att han åker och sopar där? Ja. Mm. Vi har ju den special... Oh, kolla här, de har böter också här nu, va? Oj då. Aj, aj, aj. Det är ju att... Det är idag är ju 2 september. Ja.
Så det måste ju vara någon första i månaden. Så idag är ju första onsdagen i månaden. Ja. Och på vissa av de här gatan får man inte stå där man har 8 och 10. Nej, det var ju och, surt. Som du märkte hade många böter. Ja. Ja, ska vi smyga förbi. Kolla 1, 2, 3 och blink. 1, 2. Då ser alla vad vi gör, vet du. Och håll ut lite. Då ska vi bara följa vägen här, vet du. Mella här. Ja. Vad är det? Och det är att jag körde med henne när hon aldrig hade kört bil för första gången. Nej, just det. Det var kul. Ja, det var roligt. Vem vet, jag kanske klipper in det där klippet. Ja. Kolla det. Ja, herregud. Du blir värsta kändisen nu. Ja, herregud. Ja. Ska jag fortsätta köra? Ja, vi ska nog. Ta det lugnt, nu ser ni med. Bak är okej, va? Ta det lugnt, lugnt, lugnt. Sakta, sakta. Tryck ner koppling, koppling, koppling. Och så ställer jag den här inga frågan. Får det plats en snickarebuss här? Nej, det gör det inte. Kolla bak, så får du backa. Får du visa vad du, okay, hur man ska göra det. Nej, nu är det fel. För det är ju det. Och kolla bak utan att. Och raka ur, va? Så backar du bara och ställer dig bredvid den bilen. Om man tar det med uppkörning nu, högerregel, ja. Ingen aning, det kanske inte kommer någon när det är dags för uppkörning, eller det kan ju inte uppkörningsgruppen bestämma om det kommer bilar. Nej. Nej, det blir ju bra. Och, men det här med placering, ja. Alltså det behöver inte komma en bil, då säger de att nej du låg fel där, och då blir det lite tokigt. Du, har du något bra knep när du kan börja dra dig in och visa respekt där för gubben, snickare bussen? Min axel är... Ja, när axeln är förbi motorhuven, ja. Är det bra. Så smyg fram, nu kanske det verkar lite konstigt där, men jag har raka hjul nu. Kör du bara fram lite. Okay. Så axeln är förbi, ja, kör på bara. Och sen när det är förbi så drar du fullt höger. Nu tror jag inte han stod 10 meter in. Så, här kan vi stanna lite snabbt. Ja. Känns det bättre nu? Välkommen in. Ja, men jag är väldigt sned här. Ja, jo, men det är hans fel. Ja. Så, nu kör vi. Kollar du igen. Det gör vi. Vi skulle rakt bara, sa du. Mm. Nej, men det är viktigt att du gör rätt när det gäller placeringen där. Ja. Det är bra det. Mm. Körskolestyle, vet du. Ja. Och här får vi akta lite dörrar. Och... Ja, så är det. Sen är det då, du har ju hinder på din sida om det kommer någon. Ja. Och ja, nu får han avgöra själv, tycker jag, men i värsta fall kanske han stannar och släpper ut dig. Ja. Men kör han in, ja då har ju du en liten lucka, då får du glida in där och stanna. Och det är det med hinder på din sida. Nu tar vi höger och höger. Vem väljer du för att ta höger här då? Jag gör ingen alls. Ingen, ja. Men det är bra att kolla, de kör ju fort ibland. Vad tror du? Nej, vi kör. Åh, tajta till där nu. Hur ser du ut där då? Oj, ta det lugnt, koppling, koppling. Tar du ett annat inne med det? Det inte går för fort, vet du. Nej. Är det tomt? Ja. Smyg fram och kolla. Jo, men det, nej, det är inte alls det. Det var inte alls det. Det var en stor äke. Nu! Nu jäklar den tar vi. Och kolla lite äke. Ja. Jo, ska vi ta vänster efter det röda staketet i den korsningen där bilen framför dig. Jaha, där. Du menar det röda staketet? Mm, i korsningen. Och kolla bak och blinka till dig. Sen får du försöka inte gena in utan hålla dig på din halva om man säger så. Bak är tomt. Yes, inte gena, inte gena, inte gena. Och så cykelbana får du kolla över axeln till också. Så där du. Oj, här var det ett... Ja, det är en liten bulig gata här. Jo, om du tänker nu den här korsningen. Gatan är ju ganska smal med bilar. Ja. Ser du bra i korsningen här? Nej. Men vi ser inte ett skit där, va? Nej. Och då vill du troligen ta ettan. Ja. Och hur kan du göra respekt nu för snickaregubben? Snickarebussen. Ja,
Då jag flyttar på dig. Och vri mer. Mer. Och så vri vänster. För det är ju därför du blir sned, för du inte kommer in tillräckligt. Ja. Är det tomt? Vi ska rakt på det. Det är bara ja, rakt. Det är det tomt. Ja. Och det är det tomt. Det är tomt. Om jag inte säger något så är det ju rakt. Ja. Ser du att det står första onsdagen i månaden där? Ja. Det är jag. Så 20 minuter till för att parkera här. Ja, det är ju bra för det var tomt. Och höger tar vi, va? Softa. Det är det tomt. Och så kör vi. Och pusha på lite åt fan. Och så tar vi höger i korsningen här. Motorcykel. Oj. Det är bra grej. Åh, sväng. Inte kommer för långt ut. Jorde, om du kollar bak nu, det är ingen bil, va? Nej. Om vi bara stannar till lite snabbt här, ska jag bara peka på en sak här. Här kan vi stanna, det är ingen bakom, va? Nej. Bra, och ettan här. Du, är det något speciellt med gatan rakt fram? Den är enkelriktad. Hur vet du det? Det är såna blå pilar. Jajamän. De är vita. Fan, men det är ja. Vad dum är. Vita pilar. Man kan även se att just på den gatan verkar som bilarna står åt samma håll, kan man säga. Ja. På båda sidor. Och det, är det okej, så är det okej att göra det på en enkelriktad. Annars får man ju stå åt rätt håll. Du, så jag tänkte nu, vi kör in där. Så ska vi ta vänster i korsningen som kommer. Okej. Hur tänker du placeringsmässigt då? I och med att du sa att det var enkelriktat. För du äger gatan, det bör inte komma någon in mot dig. Nej, men jag kan ändå. Och då bör du lägga dig på... På vänster sida. Vänster sida. För du äger gatan. Okay. Det är ju lite nytt och konstigt, men... Ja. Det är så det. Så, vem väger du för här då? Nu är jag för... Den. Den, ja. Då kör vi. Ut och kolla läget. Så. Men de kör fort på den här vägen, så vet jag. Det är nog många som tror att det är huvudledare ibland. Ja, men nu kör jag. Men det är inte det. Nej. En korsning utan en skylt, då är det ju faktiskt högerregeln. Takta dörrar, han kan hålla. Vi ska ju ändå vänster, då kan du hålla lite mer där och träna. Det är sant. Hade det inte stått några bilar alls här, kunde du ha legat på den sidan hela vägen. Ja. Och som förut, softa ner, axeln förbi motorhuven. Och ettan. Åh, fullt, vri på ratten. Du måste bli lite mer, våga vri på ratten. Ja. Då vri in. Men... Är det tomt? Det är det tomt. Det är det inte tomt. Nej, det är inte. Nej, för det blir ju det. Kolla här. Om det här är en bil. Ja. Och så ska du tajta till. När din axel är förbi, sväng som fan. In och rak. Ja. Du liksom får in hela bilen där. Verkar att hon stannar för han synker över där. Ja. Kunde man ju utnyttja den situationen, kan man säga. Ja, det är ju rätt. Men han ska dit. Ja, då tar vi lucka. Där är det tomt och där inne, va? Mm. Och så vill jag ta vänster med en gång igen. Okej. Och ny väg där. Ja. Tajtar du till mitten, va? Mitten. Och vänster. Och inte gena i den här ännu. Nej, men... Kollar du över axeln också. Och här var det onsdagsbud och det var tomt. Ja. Vilken lyx. Det är bra. Det är klockan. Det är ju ditt jobb mycket lättare än att placera dig. Ja. För den här gatan är halvbred. Ja. Då hade du fått gå in lite i alla fall. Man behöver inte gå in fullt då. Och här ser vi rakt. Ja, ser du bra? Nej. Ettan. Ja, han skulle egentligen stannat för dig. Han var så sugen på att cykla över. Ja. Ja, ut och kolla läget här. Ja, och nu svänger jag in till kanten. Nej, du kör rakt. Det kommer ju in en snickarbuss här, va? Ja. Och så ska vi höger och då väger du för... Ingen. Då kan du kanske behålla tvåan och lite broms där. Ja, det är det. Det blir lite mer flyt, vet du. Det är tomt. Kolla som fan. Ja. Och sving. Du märker att du kommer ut lite där, va? Ja. Mm. Vad säger du här framme då?
Nu måste jag svänga till höger. Ja, kolla så inte blockar. Ja, vi ska blocka cykelstyret. Mm. Ligg kvar, tajt, ligg kvar. Okay. Och sen får du vara lite mer vassare och svänga fort. Åh, sväng, sväng, sväng. Så ja. Men nu, ja. Mm. Och så ska vi åka rakt fram i den här korsningen. Rakt fram. Vakta dörrarna. Och redan här kan ju du tänka, var ska du placera dig? Ser du bra? Ja, och nej. Etta, va? Etta, etta, etta. Och var nu lite vassare på att sväng fort. Axeln förbi. Åh, sväng, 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 sväng. Koppling, koppling, koppling. Vad skulle du göra? Sa du? Vad sa du? Du sa rakt. Ja, men får du plats så snickar du buss in. Nej, det... nej, backa lite då. Får du en retur där. Okay. Ingen bakom, va? Nej. Du satt och undrar vad jag snackade om. Kolla bak, du backar. Och raka hjul här, va? Så, nu då. Nu är du. Nu kör vi en retur. Och så ska du rakt. Men tänk nu på den snickade bussen. Jag tror du har ganska mycket att tänka på när du kör bil nu, va? Ja. Ja, det är det vi tränar. Så axeln förbi. Och sen så. Åh, attack in, attack in. Och så raka upp det. Är det tomt? Ja. Raka upp det också, så kör vi. Och så pushar du på. Go, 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 go. Ja, och tvåan där. Mm. Vi gör så här, vi tar ett varv till i den här korsningen. Får du en retur där? Då tar vi höger där. Och tajta till och blocka. Ser du bra? Nej. Och tänk även cykelbanan så du inte bara tänker på bilarna. Ja, det har du rätt i. Så kan du förbereda lite tidigare. Och hittar du? Va? Det är tungt. Var ska vi? Vi ska blink, blink. Den tar vi det. Och sikt, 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 sikt. Ja. Annars blir det att man kommer långt ut. Ja. Och ny väg. Mm. Och så tar vi höger, va? Ja. Det är kvar tajt. Där är tomt. Har du kollat här? Ja, nu är det. Och sikt, mm. Och softa. Börja nu titta. Ser du bra här? Nej. Håll dig lite på din sida. Ja. Och vilken växel? Du behöver inte stanna utan ta ettan och rulla på och titta. Kollar du vänster, höger, vänster, höger, vänster, höger. Vänster, höger. Och nu kommer ju grabbarna från. Höger. Och det är ett fordon, cykel, så det är det. Är det så? Jajamän. Fan, du lär dig. Ja, nej då, det är, sen kan vi nog anta att de kanske inte hade stannat. Om de hade haft dem på höger, eller hur? Nej. Nej. Och så tar vi höger. Det går på tvåan och tänk på sväng lite direkt nu. Och kolla läget. Tom. Och fort, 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 fort. Vi hamnar nära huset här. Här kan jag löva på när vi kör rakt ibland. Så tajta till. Och så ofta med bromsen bara. Så det börjar darra lite. Bromsa, bromsa, bromsa. Och slå på. Så, nu du. Nu har du facit i handen här. Om du börjar titta nu. Ser du bra i den här korsningen? Nej. Absolut ingenting. Det är helt klart. Och då bara där säger man att man vill ha etta, va? Håll dig lite borta från bilen. Men återigen, vi behöver inte stanna. Utan kör med flyt. Så tryck ner koppling lite. Och fot, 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 fot. Ja, vi skulle vänster. Koppling, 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 koppling. Var skulle vi? Vi skulle ju rakt fram. Ja. Men du gjorde så. Ja, ja, vi skulle tajta till. Jaha. Är du med? Det var ju det med snickarbussen. Du, ta höger då. Så tar vi ett varv till. Ja, är du med? Det gör vi. Ja, och sing, sing, sing. Mina händer är mäktiga när jag pekar. Du, vi tar höger där. Ibland har jag suttit med pennan, gjorde jag mycket förr. Och satt och såhär pekar och skulle titta. Är det tomt? Ja. Och släck, släck, släck. Och då vet jag att jag suttit såhär ibland och tittar såhär. Kollar du där och där och eleven ser pennan och bara börjar svänga med ratten så som jag pekar. Nej då. Och softa, softa, softa. Är det tomt nu? Och ratta på. Sänk, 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 sänk. Vakta kanten. Så. Ja. För det är ju nackdelen när man svänger för tidigt och för mycket. Då blir det ju kanten som blir lidande. Eller ja, färdigarna blir lidande. Så tajta till. Och softa. Softa,
softa, softa. Ligg kvar. Åh, sex. Jo, nu. Nu har du massa fas i den där. Jajamän. Du kan släppa gasen så åker den av sig själv på tomgång där. Okej, det var väldigt långsamt. Ja, titta här nu. Vi ska rakt. Men ska jag byta lättare? Ja, det kan du göra. För vi ser ju ingenting här, va? Nej. Och du ska lämna snickarebussen respekt. Ja. Är du med? Ja, jag måste bara se in här. Ja, och samtidigt som du gör den här manövern med ratten, då kan du trycka ner koppling för att få mig på ettan. Nu har du ut dig lite från bilen. Ja. Och när du är förbi, tryck ner koppling nu, tryck ner koppling. Åh, fullt. Så ja. Och så ut tillbaka. Sådär. Är det tomt? Nu jävlar. Ja. Är det tomt? Nu är det tomt. Då kör vi. Tomt. Go. Attack. Och två. Är du med? Nu. Ja. Snickade buss ute. Ja. Jo, men man måste ju få göra fel, annars lämnar sig inte. Jag hörde rätt i. Är det? Ja. Helt sant. Hur kul har det varit för den här som tittar och bara det, allt går bra. Haha, det är ju live. Tar vi vänster. Mm. Och tänk cykla nu, så du har gett det redan nu. Nu, var färdig nu liksom så. Så smyger vi fram och kikar. Ja, en buss. Den får åka före mig. Det känns så. Men det är också viktigt att kunna ta luckor. Ja. Går det inte att ta luckan, skulle du kanske inte ta luckan, men vad tror du här? Ja, det blir nog tajt. Ja, det blir det. Hur ska hända? Det har också varit med om, det har varit med om det på uppkörning. Då har de stått så här i Vänersborg också, alla ställen. Och så har, du vet, stressen bara ökar och pulsen ökar. Och det kommer ingen lucka. Nej. Och jag menar, finns det inga luckor att ta, då kan du inte ta en lucka. Nej. Men när man har stått där tillräckligt länge, då får man liksom panik. Den tar vi, va? Vi ska ha den inne. Ja, vi kanske gör samtidigt. Är det okej? Okay? Ja. Och så kollar du texten. Nej, men och i den här situationen, den här eleven liksom bara, helt plötsligt körde den bara. Fast det knappt fanns en lucka. Det var inte så bra kanske. Nej. Så, kan du ta vänster här. Vänster. Mm. Tajta till och det är kvar. Kolla bak. Fram är okej. Okay. Ja. Och döda vinkeln. Ja. Är det tomt? Ja. Gött. Ska jag säga in henne? Nej, rakt. Mm. Och så tänkte jag att vi ska rakt. Mm. Men här har du den här breda jäkla kursen. Här behöver du inte flytta dig någonting. Nej. Men ser du bra? Nej, ettan. Så ta ettan i tid och kolla. Ta det lugnt, koppla ner det. Vänster höger. Där har du den. Tomt där. Och så kör vi. Men nu, nej. Ja, men vet du varför jag sa tomt där? Mm. Vi väger inte för dem. Nej, men jag vill inte köra på dem. Nej, jag förstår. Men hade du kört, hade du nog hunnit kanske? Ja, det hade jag gjort. Det är också en sån grej, ta lucka. Nu strävar vi ju efter och försöker inte nudda andra saker. Så det kan ju vara en grundtanke. Vi tar höger här. Höger. Och du väger för? Ingen. Bromsa. Tajta till. Och kör. Koppling. Får du ta ettan. Märker du ditt tempo fram? Det går lite fort fram. Ja. Och så får du bromsa så hårt i slutet. Kan vi vända på den stegen? Att vi softar lite fram, eller hur? Okay. Vi tar lite lugnare fram. Ja, sen kanske man kan bala två. Då tar vi höger. Ja. Och tajta till. Ja. Är det okej bak? Ja. Gött. Och höger, va? Ja. Blinka. Och vänta på. Sänk. Och gas. Fan, det kommer att ha träningsverk här för en liten. Ja. Herregud. Softa lite, va? Du väger för dem från? Höger. Ja, ser du bra där? Nej. Tar du ettan och kvarbromsen här? Kollar vi vänster, höger, vänster och höger. Och vi ska ta vänster i nästa korsning. Jaha. Ja, kör du. Är det något speciellt där vi kollar den skylten? Det är enkellykta så. Det vet ju du nu. Så vi ska vänster på denna enkelriktiga gata. Då kan jag hoppa jättemycket till vänster. Just den här gatan har de gjort en cykelbana in där. Ja, då kanske jag inte ska köra. Ja, så den får vi tyvärr lämna lite före till roll. Ja. Och vänster var det. Tänk du på cykeln, alltså bromsa nu och softa. Ja. Så vet du. Det hinner du, va? Go. Ja. Det är tomt. Åh, kör. Och sänk. Och ny väg. Jajamän. Och så tar vi vänster med en gång här.
tänka på mötande och han bak, va? Kommer det gå? Vi hinner, eller? Kör över ögonställ lite där. Kan du stanna precis efter det? Här kan vi stanna. Koppling, koppling. Koppling, koppling. Så. Och... ett år. Sovet. Är det tomt? Nu är det det. Ser vi grabbarna också? Hinner du föra efter? Du kan köra och ställa dig där och skydda dem, om man säger så. Det gör jag. Och så kollar du över. Absolut. Jajamän. Nu får du anta att han kommer gå ut bakom bilen också. Du, där har du också en sån här pil. Enkelriktad, ja. Men den här gatan är lite lurig. Ja. Ser du att det är en skylt, en varningsskylt som säger varning för mötande. Ja. Och det, i vanliga fall betyder det oftast i korsningen är det inte enkelriktad längre sen efter då. Ja. Men just på den här gatan, då har de satt en förbudsskylt där. Ja. Så nu upphör det enkelriktat. Här är en vanlig gata alltså. Aha. Så jag tänkte vi ska åka rakt och sen vänster nästa. Ser du bra? Nej. Där är det tomt, där är det tomt. Och tomt, och tomt. Och du som kollar, ser du pilen? Jajamän. Och vi ska vänster, var det, va? Ja. Tajtar du det på den sidan, vet du? Det gör jag. Så även om det känns jättekonstigt att ligga på vänster, så just nu är det rätt. Ja. Men vad händer om du får för dig att en gata inte riktar någon och ligger fel? Att jag, nej, om man gör det, det kan hända. Jaha, då blir det tokigt. Då blir det jobbigt. Ja. Så, är det tomt? Tomt, tomt. Ja. Tomt och tomt. Så, vet du. Nej, det blinkar inte. Oj! Ja. mycket nu, vet du. Ja. Nej, det är galet mycket att köra bil. Ja, det är det faktiskt. Jo, kan du visa respekt för snickarebussen nu? Vad vill du att jag ska svänga? Här kör bara. Okay. Om jag inte säger något är det rakt. Okej, okay. Men så. Ja, välkommen in, vet du. Ja, men du märker, det här är ju... För om vi ska vara ärliga nu, hur mycket har du kört runt i stan så här? Ingenting. Är det första gången? Ja. Det är första gången? Ja. Ja. Faktiskt. För du kör inte sånt här hemma kanske? Nej, jag bor ju mitt i ingenstans. Du bor inte i stan? Nej. Samma här. Gå ner lite, välkommen in. Så. Nej, och det hör ni kära tittare om man säger så. Första gången Ella kör stenhård stadskörning. Det är bra det här. Ja. Och även om det blir lite tokigt över där så är det mänskligt. Eller hur? Ja. Ja. Och så ofta ser du att han tänker fickparkera där. Ja, just det. Tar du ettan där så kan du bara rulla in. Kanske smyger förbi han sen. Oh, kom. Ser du vad djupt innan han kom där, va? Oj. Körde han på kanten där? Nej. Jo. Ja, han löste det. Han löste det. Annars kunde vi stanna och tipsa att han om den andra YouTube-videon är... Ja, pusha på lite och tvåa. Fickparkeringsvideon. Ja, den är bra. Den är grym. Axeln förbi. Välkommen in. Mm. Och det är, varför går vi ner så här, tror du? För att de ska komma in. Ja, för gatan är inte tillräckligt bred, eller hur? Nej. Från den vid körskolan där, där kan man ju bara hålla i rak spår. Oh. Men det är just i öppningen du måste visa respekt, kan man säga. Ja. Du, ser du den skylten som är lite blåaktig där borta? Ja. Vad är det? Ingen aning. Ser ut som en hammare nästan. Ja. Det är något. Ja, det... Känns det som du borde åka in där? Nej. Inte. Det är åt vänsterhänd. Och då ska vi åka åt. Så, ja. Men ändå välkommen in sen. Ja. Åt vänsterhänd, vet du. Ser du en sån så ja, har du inte avsikt att åka in där så är det meningslöst att åka in där. Mm. Du, vi tar... Ja, vi kan ta vänster förresten. Ja. Ser du bra här? Nej. Den är tom, tomt. Och tomt. Och ny väg. Mm. Ja. Så. Vi ska bara rakt. Vi ska bara rakt. Gå ner lite på din sida. Välkommen in. Här kommer snickarebuss. Här kommer den. Timbladsbygg. Får vi vinka lite? Det blir en glad. Nej, det är det.
en gammal elev alltså. Jaha. Okay. Det är fan med en snickarebuss. Ja, det var det verkligen. Det var en äkta snickarebuss som kom. Det stod till och med bygg på den. Ja. Jajamän, snickarebussen. Är det här man... Nej, vänta, vart är vi ska? En till. Och softa lite, va? Softa, softa och kolla. Bak, vänster, rygg. Nej, gå på två. Ja, för det är det. Du måste våga det där som jag pratade om, skaka bil. Känna lite på tvåan om det går. Ja. På tvåan. För om du skakar bil, som vi kallar det, ja, och bara, det går inte. Nej, men då tar du etta. Ja. Då, på höger. Åh, sing, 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 sing. Då är det hamnar på våran nu. Och nu är klockan 10 och då får man parkera här igen. Ah, perfekt. Mm. Ser han dig? Ja, det. Okej, okej, okej. Sådär, då var vi tillbaka igen. Back again. Jep. Så nu ska vi åka till... Det är kvar nere. Nu ska vi åka till storstan som jag kallar det. Jaha, ja. Jag har varit runt i lilla, lilla stan här. Nu ska vi åka till storstan. Jag menar fortfarande lilla Trollhättan. Hade jag hunnit åka där? Hä? Hade jag hunnit åka? Ja, och... det får du avgöra själv. Aha, nej. Bilen hade hunnit igen, ja, men... men, ja. Det är ju det. Har du en egen bil, då vet du vad den tål och klarar. Ja. Men sen är det ju... Det är ju inte din bil. Det var därför jag sa att bilen klarar det. Ja. Den kan sticka på tajta luckor. Okej, okay, nu... Nej, efter den där vita. Oj, såg du att han åkte och blinkade mot cykeln? Oj, han här ska svänga in här. Och sen... Vi... Nej, men... Där hinner du lätt, och där hinner du. Ja. Oj, uppen koppling. Prova igen. Det hinner du. Så. Ja, gasa då. Gas, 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 gas. Och två. Sådär, ja. Och ny... Väg. Ny väg. Ja. Så du... Ska vi se, här kanske du ser att du inte får åka in. För du är bra på märken. Den där grejen, ja. Ja. Vad heter den? Det vet jag faktiskt inte. Vad sa du? Det vet jag faktiskt inte. Nej, men du hade ju pluggat. Ja, men jag... Ja. Ja, vi ska ta vänster i korsningen här då. Så här då. Mm. Ska vi ta här. Man fick inte åka in där med fordon. Nej, nej, jag, det visste jag, men jag visste inte vad det hette bara. Jaha. Okay. Ja, det är viktigt att veta vad de betyder. Ja. Och döda viken är. Oj, just det. Och här har du en sån här platt skylt med pil. Ja, då får jag, då är jag enkelriktad här. Ja, vad betyder det då? Det får man bara köra det här hållet. Vad, får de komma in mot dig? Nej. Nej, inte fast. För då har ju de, den här böjda skylten som ser det här. Ja. Det är ju den med minustecken på. Förbjuden infart. Men nu, nu är det vanligt, det här är vanlig gata. Det kan jag. Ser du bra? Nej. Kollar vi läget här. Var ska vi? Bara rakt. Före eller efter han? Före. Ja, tryck på då. Okej. Okay. Då. Fast han kom från min höger. Så. Jajamän. Det var lite... Och tvåan. Och så ska vi ta höger här nere. Höger. Och så ska vi in i storstan. Jajamän. Det blir bra. Mm. Och bara lite broms där, va? Och du väger nu. Men det var ju... Ja? Nej, det var en massa åsaker. Var det du kände? Nej, det var min pappas kusin. Ja. Här kommer svärmor. Din? Ja. Jaha. Ja, inte din hoppas jag. Har du någon? Nej. Har du någon? Så är inte. Va, kommer min svärmor? Vänster ska vi? Bara rakt. Höger menar jag. Bara rakt. Rakt. Ja, oj. Det är. Sådär. Om jag inte säger någonting så är det ju... Då är det rakt. Då är det rakt, ja. Fast kan man köra rakt här inne? Ja, det kan man. Det kan man. Den var ju... Man alltid får köra in där. Ja. Men sen, oh, när var det här? Något år sedan kanske. Typ ja. Ett och ett halvt år sedan eller någonting. Två kanske. Ja. Då ändrade de den när de började bomma igen torget. Ja. Och så gjorde de så att en gubbe får komma ut och vi får komma in. Ja. Och det var en jäkla massa olyckor när korsningen började. Hur då? Men sen har de ändrat och grejat, så nu får han grönt. Ja.
Du kan trycka ner koppen lite så inte hör för mycket. Så nu fick han grönt och sen släpper de på den filen igen. Mm. Och sen får vi grönt. De har alltså eliminerat risken att vi ska möta varandra. Det var bra. Men i samband med broöppning, precis innan och efter broöppning. Mm. Du kan trycka ner kopplingen helt eller hur? Ja. Mm. Då är det båda samtidigt igen. Okej. Okay. Oj. Mm. Sen köpte en ny tuta. Det här tog ju lång tid. Mm, det gör det. Man kan säga att ibland har man tur, ibland otur i trafikhuset. Mm. Men du kan tjuvkika där ute. Du ser att det är grönt där ute, va? Ja. På den vägen. Mm. När det står om till gult, då börjar det bli din tur sen. Okej. Okay. Tänk på att ta det lugnt iväg med kopplingen. Mm. För om den dör här och trafikhuset inne blir rött, då får du stå en omgång till. Det blir lite jobbigt. Det blir en till, vet du. Ja, det var inte snabbt. Mm. Nu du. Hitta draglig försiktigt. Får ta bort bromsen. Och smyger du iväg bara. Och så kollar vi efter ambulans. Det kan komma någon annan då. Åh, två. Nu ska vi bara följa vägen. Okej. Men i, som jag kallar det för storstan här. Ja. Kommer alla på YouTube skratta att jag kallar det för storstan. Ja. Inte Göteborg eller Stockholm, nej. Det är lilla Trollhättan, men det är storstad här. I storstan som sagt, det är ju mer rörelse, alltså mer folk, mer bilar. Såna här lirar. Oj då. Han hade bråttom, han ska till Älvriksborg, vet du. Ja. Nej, så gör så här, prova bara släpp gasen på tvåan, det vet du va? Ja. Då kommer ju bilen åka ungefär 14-15 meter i timmen av sig själv. Ja. Det är rätt lagom faktiskt i stadskörning. Och håll bort dig från dörren. Där är det god sushi. Det var där jag åt. Där jag brukar äta det. Var det där du sträckte käken? Ja, det var det. Och det. Var ska vi? Var tyckte du pekade dit? Så man kan alltså anta att man får mycket mat för pengar. Ja, det får man. Och man måste öppna munnen så mycket. Ja, det är bra. Inga mer skumma restauranger du varit på? Nej, faktiskt inte. Oj, här ser jag först. Jajamän, du väger för dem från? Höger. Bara höger. Mm. Sen får man ju vara med att folk kan göra fel självklart. Mm. Tänk på där uppe på ratten så är det lite mer, här kan det hända något bakom. Mm. Eller hur? Jag tycker det är jätteskönt att sitta typ så här. Ja, det är kanske det, men det är inte så effektfullt när du väl lärt sig, vet du. Annars om du sitter nere blir det bara... Ja, men alltså, när man bara... Tryck ner kopplingar i ettan så får du släppa förbi de här bilarna. Ja, ja. Som du ser, han ska ju troligen lasta upp den där. Ja. Då får vi lösa skiten bara. Det får vi göra. Då där. Den tar vi. Ja, så. Sådär. Mm. Vakta skåpen här och pusha på lite. Så. Bara rakt hela tiden. Och här väger du för? Höger. Jajamän. Vi kollar ju vänster först. Jajamän. Kolla bak, vänster, höger, vänster, in, vi va? Och höger. Sådär, ja. Och det är ju det. Vi vet ju att han ska stanna för oss, men man får ju självklart vara med. Men ibland kanske de inte har koll. Jag ska av på Mågsen också. Okej. Kollar vi bak. Bromsa lite. Vänster, höger, vänster och höger. Och här på andra halvan hade vi ju krockat om jag hade krockat om man säger så. Det är därför man vågar smyga ut lite och titta. Och så tar vi vänster i korsningen. Mm-hmm. Då väjer du för den och den. Höger och rak, ja. Jajamän. Så bak har vi en. Där var det sånt. Mm, kolla igen. Så. Och så tar vi höger i korsningen framme. Höger. Och då väger du för? Ingen alls. Lyx. Ja. Så tajt
nyktra till lite. Blocka cykelsyre, kommer du ihåg? Ja. Och så tar vi höger i korsningen här framme. Ja. Följa vägen rakt fram här. Ja. Akta dörrarna, va? Bak är okej. Ja. Ta det lugnt så inne med här. Skulle vi ta höger här så? Nej, rakt. Rakt. Tryck ner kopplingen lite. Ja. Koppling, koppling. Ja, det jo. Om det kommer en bil från höger nu. Ja. Får han plats att komma in? Nej, det gör han verkligen inte. Oh, får du backa? Okej. Kollar du bakåt också? Okej, bakåt. Nej, backa rakt bara. Okay. Så kan vi justera fram och sen. Nu då? Nu kan du visa hur vi ska göra. Okej. Vad var det du hade tänkt göra egentligen? Jag hade ju tänkt göra så här. Ja, för att visa respekt för snickarebussen vi snackade om sist. Så, nu ska och så kör vi om det är tomt då. Välkommen in liksom. Sådär. Är du med? Ja. Mm. Vissa gator är bredare och får han ju plats snickare bussen. Vissa är ju supertajta och får man flytta sig massor. Okay. Och så, ja, här har inte mycket att välja på. Nej. Vad heter det här märket nu? Påbuds... Påbuden höger sig, ja. Ja. Vad betyder påbud då? Typ? Jag måste göra... Du måste, du ska. Ja. Jo, nu är vi nere i det vi kallar för allén här då. Vi kör ju dit, de kör ju dit och så cyklar och går de i mitten. Så här kan man säga att det är tre gator enkelriktat i rad. Ja, det är ju inte sant. Så nu kan du bara hålla hjulen, eller hjulen rakratt kan man säga. Okay. Och kolla det, va? Det är grann, va? Kollar ja, du här också? Ja. Så här behöver du inte visa någon respekt när de ska få komma in. Det är ju härligt faktiskt. Det är ju schysst. Det är gott. Och det ser du i spegeln där exempelvis att det är förbjudsskylt åt andra hållet. Och softa och kolla. Vänster, höger, vänster tom, då är höger tomt. Mm. Och självklart får du ju anta att alla kanske inte vet vad högerregeln är också. Ja. Och så tar vi höger i korsningen framme. Höger. Frågan är om han har parkerat den gubben här. Mm, jag vet inte. Han sitter ut med näven där. Han pratar med någon. Ja, det får ta ettan här nu. Ettan, ettan. Och sväng på det. Ja, det var en rolig situation. Var ska du nu? Rakt? Bara rakt, jag inte säger något. Ser du bra? Nej. Jo, och du väger för... Oj, oj. Höger. Ja. Det är det tomt det här, va? Sådär, ja. Nej, det är rycket som blev där. Ja. Det var att du var lite för snabb upp med foten där. Och ja. Tvåan det, va? Och så ska vi ta höger. Ser att han har fått böter. Oj då. Oh, en fin Porsche också. Ja. Får se här. Och akta kanten här, va? Och sänk till. Så. Och så tar vi vänster där uppe. Vänster. Och du väger för? Höger och rakt fram. Jajamän, det är kvar i mitten här. Bak är tomt. Ja, vänster och höger och vänster och höger. Ja, vänster antar jag. Att du ska... Rakt ner i kanalen. Nej då, det är inte mycket att välja på. Nej. Jo, vi ska bara göra lite kort stopp längre fram här. Mm-hmm. Kanske köra lite närmare här. Du ser han bakom också, va? Ja. Så vi kan börja dra dig ut på asfaltskanten med däcken där, ja. Och så koppling trycker vi ner. Kan vi stanna till... Här stannar vi till. Så. Och kör fram lite till så vi inte står bakom den här stora. Okej. Okay. Kolla han bredvid där bara. Så. Här kan vi stanna.
Så det är det. Tittar vi så att det är någon i bilarna. Annars kan det vara en dum idé att stanna så här. Ja. Du stänger av lite där. Så tänkte jag faktiskt fråga som så här. Får du åka in där den skylten är? Får vi se vad du har pluggat här då? Nu får jag göra det. Förklara. Börja gärna förklara vad skylten betyder. Det betyder att... Tänk du på att dina tittare här... Ja, alltså jag har ju läst om den här skylten. Mm. Och nu kommer jag inte ihåg vad alla mopeder så kallas eller motorcyklar. Nej. Ja. Men jag personbil får inte åka in där på lördagar från 00 till 05 eller söndagar 00 till 05 eller helgdagar eller dagar innan helgdagar. Mm. Så du menar att den skylten gäller de tiderna då? Ja, det menar jag. Men vad betyder skylten då? Det betyder att skrattar eller blir det? Det betyder att jag inte får, att personbilar får inte köra in där. Ja. Motorcyklar får inte köra in där. Mm. Det är det. Ja. Så om det kommer en stor lastbil så får han åka in. Det låter konstigt va? Ja, nej, det får han inte heller. Finns det inte ett ord som vi kan förbjuda allihop om man säger så? Tunga. Nej, inte tunga. Nej, jag vet inte. Alltså, får jag cykla in där? Ja. Vad är cykel för något då? Det räknas som ett fordon. Fordon, ja. Ja. Motordrivna fordon. Ja, kolla här, nu snackar vi. För det finns ju fordon, så finns det motordrivna fordon. Ja. Så den skylten säger nej för... Motordrivna fordon. Ja, men det är ju en del här. Det vore inte polisambulans när det gäller som de vill. Mm. Men det är en rackare. Du nämnde ju någonting moped. Mopeder får åka in. Du hade ju moppe. Nej, det hade jag inte. Du hade inte moppe? Nej, jag hade inte det. Nej, men... Jag ser lite konstigt. Vad fan, har du fått cykla? Nej, de har kört mig istället. Ja, de har kört. Ja, det är bra, nu var snäll mamma och pappa. Ja, då ska vi se. Du har ju två stycken mopeder. Ja. En är ju snabb och en är ju mindre snabb kan man säga. Och kolla här nu gör vi det enkelt här. Så jag har två mopeder. En kör mopedklass 1 och en mopedklass 2. Och klass 1 är 45 km och klass 2... Jag vet inte rätta nu. För jag har... Du har läst det. Ja, nu. Ja, kolla här. En enkel förklaring som jag brukar köra. Om man inte har någon i det. Två gubbar, eller tjejer, det spelar ingen roll. Två personer. En kör mopedklass 1 och en mopedklass 2. En är snabb, en är sakta, jag vet inte vilken. Nej. De tävlar 10 varv på en go-kartbana. Ja. Vem av de här klasserna tror du får number one-pokalen? Den står på number one så här och skakar. Klass 1, han är number one. Ja, exakt. Eller hur? Ja. Number one. Så mopedklass 1 är den snabba. Ja. Så vad var det vi kom fram till? Vem fick åka där? Fast får båda mopederna åka eller får bara en? Nej, en av mopederna får. Ja, då får bara klass 2. Ja, det? Den som kör sakta. För man skulle kunna cykla i kappen som moped liksom. Ja. Men du, inte nog med det. Ja. Är du trött? Ja. Tidigt på dagen. Ja. Kolla nu. Den runda skylten säger det vi pratar om. Ja. Men sen är det en gul fyrkantig runt det. Det? Varför är det det? Varför är det detta är frågan. Jag satt och kollade i exempel där i förrgår. Varsågod. Kolla om vi hittar en stor gul fyrkant. Nu tror jag inte den finns med exakt den symbolen, men just... Det var någon också som var... Det har det. Områdesmärket anger var område med förbudet börjar. Ja. Ja, okej. Okay. Så det är alltså ett område. Om vi säger rakt fram, där är förbud. Mm. Den tiden vi pratade om. Ja. Hade vi sänkt vänster här nu? Och försökt åka in i området höger här framme? Mm. Alltså... Hela gatan upp, ända bort till, och du vet ju vad Hotell Svania ligger. Mm. Hela storstan, eller man kan säga halva storstan. Mm. Det är en sån zon, ett område med förbud. Ja. Och då kan du tänka, men vad fan vad konstigt då. Ja. Varför är det ett sånt område på lördag, söndag morgon? Städa väl eller någonting, jag vet inte. Ja, frågan är om man gör det den tiden. Vad gör folk den tiden? Det är väl många som är ute och går här då. Ja, de kanske försöker gå. De går lite snett kanske. Mm. Det kan vara en grej. Men vad gör de som inte är ute och snurrar? Vad gör de den tiden? Vad gör resten av folket som inte är ute och festar? De sover. De sover, ja. Eller hur? Ja. Vad vill de som sover att inte ska åka runt då, tror du? Massa bilar. Raggar utan avgåssystem kanske? Vi är ändå en liten... Ja. Ja, vi är ingen jättestor stad. Så det finns ju folk som åker runt utan avgåssystem och sånt ibland. Nej då. Så det är ju något sånt kan man säga. Mm. Så där du. Men då tycker jag faktiskt att vi
Ta vänster. Nej, vi har pratat om skit så mycket. Mm. Okej, okay, vi ser nu. Vad ska jag ha den i? Ska jag ha den i friläge? Friläge eller ettan, vi ska ju ändå åka iväg. Det är bra, så. Sådär. Ska du åka före eller efter den här? Efter den? Mm. Ja. Hon skyndade sig på. Vad sa du? Hon skyndade sig på. Ja, nu jäkta fick hon konditionen. Sådär, sådär, sådär. Ser du bra här? Nej, jag vet inte. Oj, lugnt, lugnt. Tryck ner koppen, inte försiktigt där så du hittar dragligen nu. Tryck ner koppen lite, så smyger du fram. Samtidigt kan du faktiskt titta uppåt höger där. Ser du någon sån här zonmärke där? Ja, det är. Det är området, zonen. Och tryck på lite där, tvåan. Nu ska vi ta vänster i korsningen här uppe. Vänster, och han vänder. Då tajtar vi till så här. Mm. Nej. Välkommen in. Ja. Ser du bra? Nej. Ettan, hitta drag dig så åker vi iväg. Där är det tomt. Ja. Så. Oj. Och där. Så tar vi höger här sen. Höger. Börja tajta till, kolla bak. Och du väjer för koppling, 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 koppling. Du ser ju farbrorna här, va? Ja, det gjorde jag faktiskt. Man ska alltid erbjuda sig. Han kanske hade på väg där att det blir onöjd och erbjud med onödan. Men det gör man ju inte det. Sådär, tänkte vi ska åka rakt fram här nu då. Ja. Och nu blir det ganska mycket att titta på. Ja, det blir det. Ja. Får kolla läget. Ja, de enda du väjer för egentligen, det är ju de från höger här. Ja. Det är väldigt mycket att uppsikt på. Ja. Så. Mm. Och akta kanten. Vem är farlig egentligen? De du möter eller de som ska gå i bilen? De går i bilen. De är fan mer farligare. Mm. Det vore lite konstigt om de kör på dig bara. Ja. Han kan ju flyga upp dörren. Vi tar höger, är du? Höger. Och du väger för? Jo, allihopa. Allihopa. Men vi kör. Åh, sing. Wow. Sådär. Mm. Och så tar vi höger igen, eller? Höger. Vi ser om postbilen startar. Han kör här nu. Men nej, för jag kör innan. Åh, ja. Oh, sväng. Märker att det blir lite så här päronsvängar, vet du? Ja. Och svänga lite tidigare. Ser du hon som går över det, va? Koppling, koppling, koppling. Oj. Oj. Så. Mm. Och du väjer för... Ja, det blir ju de från höger kan man säga. Just det, sen får jag kolla här också självklart. Följa vägen rakt fram, ja. Yep. Och bak, okej. Okay. Ser du bra? Tänk på det och börja kolla i tid. Vet du. Kan du ta ettan lite tidigare om du känner att du ser något? Nu stannar jag där mitt i. Vad sa du? Nej, det känns som att jag stannade mitt i korsningen. Ah. Och tvåan, lite tidigare tvåan. Oh, Porsche med böter igen. Ja. Mm. Bara brons, kolla bak. Kolla hur vänster, höger, vänster. Här kör du, kör. Där hade du alltid kunnat köra, tror jag. Ja, de har ju ett gupp där som får ju ner farten. Och som vi sa förut, du krockar ju inte förrän på andra halvan. Nej. Så man kan våga skaka lite och så här, det går inte, då får man ta ettan. Ja. Vi tar vänster. Och bromsa nu.
Så är du färdig med farten. Går du på tvåan eller vill du ha ettan? Jag vill ha ettan. Okej. Okay. Och de är ju höger, va? Det är tomt. Oj, vad långsamt det gick. Så. På tvåan. Man säger den är 5-10 meter, jag kommer då, va? Ja, jag kommer då. Jo, nu du. Nu ska du bli testad på en skylt där. Oj. Ser du skylten? Den där. Vad är det för någon? Det är att man ska åka i gångfart. Vad heter den då? Det vet jag inte. Den heter ju det du sa. Ja, jag vet. Gångfartsskylt. Gångfartsområde. Ja, gångfartsområde. Ja. All right. Du har ju sagt en av fyra saker som gäller där. Mm. Man ska köra i gångfart, vilket är typ ettan på tomgång på bilen. Mm. Mer då? Tre grejer till som gäller här. Det är barn. Ja, det kan ju vara någon där självklart. Det kan vara exempelvis gående där. Vad gör man om det kommer en gående här nu då? Då får man ju stanna. Ja, de har företräde. Ja. Så det är två. Och ja, de här bilarna, får de stå var de vill eller? Jag vet inte. Eller får de bara stå där det är... Parkering. Ja, det får bara stå där utmärkt parkering. Ja. Och ja, nu har vi inte den skylten just här tyvärr, men det finns ju den skylten att det upphör, en sån här gråvit med streck över. Ja. Då upphör den. Vad gäller när den upphör tror du, när man kör ut där? Är det någon speciell regel då? Det vet jag inte. Jo, vad heter den regeln när man kör ut? Utfartsregel. Jajamän. Det är de fyra grejerna som gäller. Men nu har du ingen gas, va? Nej. Nej, då åker ju bilen sig själv på tomgångar. Ja. Ska jag gasa? Nej, jag måste åka så här långsamt. Mm. Och nu visar ju mätaren, ja just nu den är på 6, det är ju klockan. Nej, annars brukar den vara 7-8. Ja. Och du vet, har du varit på gymmet och kört 7-8 på gångban och gått på det? Ja. Det är ju för fan nästan löpning. Ja. Så det här är rätt snabbt egentligen. Ja. Så, vad behöver vi åka? Vi behöver åka dit. Då gör vi det, för där får du ju inte åka in. Nej, det får jag. Vilken moppe fick åka in där? Klass 2. All right. Ja, kolla här, lappvisa. Oj, oj. Alltså, jag visar. Ja, hon sa det. Det är trist. Och ettan här, va? För det blir så tajt här, så. Här nu. Då kör vi. Mm. Åh, växla. Åh, gas. Vakta kanten lite. Är inte för nära. Så. Och så tar vi vänster. Vänster. Och här ser jag inte heller bra. Nej, då tar vi ett. Och du väger nu för? För där och där. Och där är tomt och där är tomt och tomt och tomt. Och kollar du över axeln på gubben också, va? Oh my god, var det du? Var det... Nej, det var du. Var det... Oj. Det var du. Dock sa jag att du skulle kolla lite mer på gubben. Ja. Ja. Och så vänster. Vänster? Ja. Ja. Nej, det var du som kollade på lite extra. Jaha. Mm. Så kanske det var. Och titta över axeln lite också, man vet så. Aldrig. Så du... Då ska vi se. Vi ska ta höger där framme. Ja. Eller vill du åka vänster där den skylten är? Nej, det får vi inte. Det får vi inte. Det får vi inte. Oj, den böter till. Oj, oj. Det är ju det. I den här lilla delen av stan, storstan som vi kallar det. Ja. Vi ska ta höger där framme. Då får du inte parkera, som du ser den gula skylten längst ner där. Mm. Måndag, onsdag och fredag mellan 8 och 10. Och det är ju varje måndag, onsdag och fredag. Mm. Och tomt, och kolla här. Mm. Och idag är det ju måndag. Idag är det måndag. Jag har troligen stått där i natt eller i natt i morse då. Mm. Och akta. Och så tar vi vänster, ja. Du väger för... Jajamän, ta ett där redan här, va? Och hitta dragläge. Smyg. Ser du henne? Koppling. Det är bra att stanna i tid så man inte blir för när. Ja. För närgången, om man säger så. Nej, det är inte
och gasa lite lätt och tvåan akta henne. Och softa, softa, softa. Det är stabila, vet du. Och så tar vi vänster här då. Vänster. Skaka lite. Det är tomt. Det är tomt. Jo. Jo, nu är vi i den här korsningen där vi tog ettan förut. Mm. Vi kan försöka få ner farten och prova kvar tvåan för att se om det går. Okay. Du kollar bak. Ja. Börja bromsa lite bara, så du känner att du bestämmer. Ja, jo, så kollar du vänster, det är ju jättetomt. Kollar du höger, vänster och höger. Ja. Märker du skillnaden där, va? Gör du? Ja. Det var lättare. Det var ju hur lätt som helst. Jajamän. Och så tar vi höger här framme och då väger du för... För ingen alls. Ingen. Och då har du ju verkligen turen på din sida, kan man säga. Jajamän. Så börjar bromsa bort henne. Och så kollar vi som fasiken och kör. Försök att hamna hyfsat på din sida här. Så sving, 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 sving. Och ut. Så. Mm. Det ska inte bli en sån här så kallad päronsving, vet du. Nej. Det kan bli lite spännande om du kommer då. Ja, det blir lite jobbigt då. Mm. Och så tar vi höger här igen. Ja. Har du vaknat till? Ja, inte riktigt. När är det den här? Hur länge är den här lektionen till? Vad, lektionen slutar? Ja. 12.55 ungefär. Min ta ettan, ettan, ettan. För min svenska, oj, oj, oj. Ja. Min svenska lektion börjar 45. Oj. Men jag tror jag, ja, han brukar inte vara så noga. Nej, nej. Så tänk på hur du säger inför kameran. Nej, just det. Oj då, han är jättenoga. Han är den bästa läraren. Men jag tänkte bara... Ja, vi kan hoppa av lite innan han vill. Nej, det behöver vi inte göra. Det behöver vi inte göra. Alltså, det, och koppling, koppling, koppling. Och smyga. Är det tomt? Och ja. Ettan. Om du pillar koppling är bra att ta ettan. Ja, oj, nu stod jag stilla. Jag kommer nog ändå inte göra så mycket på den lektionen idag. Men om jag kommer väldigt mycket för sent, då kommer han nog ge mig lite frånvaro. Först då. Framåt? Ja. Ja. Och där hinner du om du hinner. Vad tror du? Ja. Hinner vi? Ja. Och så kollar vi. Skulle du kunna klämma dig in den här rutan mellan de två? Oj, oj. Ska vi köra in eller backa in? Backa in. Köra in. Det är för att det är jättekul. Ja, du kan köra in. Tryck ner och ta ettan bara. Och sen ut igen. Ut. Och vi är inte inne med rumpan. Nej, va? Det är vi inte. Kan du fixa det? Då blir det... Ska jag köra fram först då? Nej, du kan börja här. Den är ju, det är ju generöst utrymme bak det. Okej, men då får vi... Så. Ja, så. Och så kollar du mycket bak, vet du. Och nu kan du ha koppling nere, vet du va? Ja, okej. Det är bara bromsen du lättar med. Men nu har jag släppt bromsen. Va? Nej. Jo, har du det? Jag har gjort det. Nej. Då får du höja upp koppling inte då. Den står där i den här hörlan som blir där. Jo, och tryck ner koppling och rulla va? Nu är det. Och bromsa, bromsa, bromsa. Så va. Så, nu är du rak va? Ja, så men för att vara schysst, ta raka hjul. Och så rullar du mer bakåt för då får du plats en bit framför, vet du. Och kolla bak, även om vi har kamera så är det bättre att kolla bak det. Och lite till. Det blir perfekt va? Så. Så. Och så handbroms. Okej, men. Så. Jo. Nu kanske inte gör det med ratten nu, men hur skulle man vrida hjulen egentligen uppförsbacke, så kallad motlut? Då blir det så. Varför det då? Att då rullar däcken in i trottoaren. Och om vi ändå snackar om det, nedförsbacke och medlut då? Då är det ju att det gör. Och det kan ju vara en teorifråga. Ja,
Så det är det. Ja, nu har vi kört högerregel och placering. Och det är ju första avsnittet där i denna serie. Och jag ser hur långt den här serien går. Hoppningsvis kommer det inte vara en sån här som håller på i flera år. Nej, den ska ta slut ganska snabbt. Det ska vara en kort serie hela tanken. Vi hoppas. Ja. Så ja, det här avsnittet är i stort sett slut nu. Jajamän. Så ja, glöm inte nu att prenumerera och trycka på den lilla ringklockan så ni får uppdateringar. För nästa del, del två, det kommer ju vara det vi kallar för enkelriktad gata. Det är lite spännande. Det är bra. Och sen kommer nästa och så vidare och så vidare. Så glöm inte att trycka på den knappen nu. All right, vi säger hej då. Hej då så länge.